Som mopedist är det viktigt att jag visar mina medtrafikanter vart jag är på väg någonstans. Därför så hade jag tänkt att byta blinkerslampa. Jag börjar med att ta bort de här två skruvarna som håller fast listen under bakljuset. Plockar bort den här så. Ytterligare två skruvar att lossa på. Jag drar försiktigt bort plasthöljet. Den här blinkerslampan är orangefärgad i och med att blinkersglaset är genomskinligt. Nu har jag satt tillbaka allting och jag kan återigen blinka åt höger när jag är ute i trafiken.